Varje barn är unikt och vi vill ju jobba på ett sånt sätt att vi når barnen på den nivå och på det sätt som de befinner sig i. Så därför har vi format vår skola också så att skolmiljö, arbetssätt bygger på att möta varje elev som en unik person. Och skapa en skolmiljö som är trygg för eleven, där eleven trivs på skolan. Och utifrån det kan få en miljö som gör att det blir bra för lärandet helt enkelt. Arbetsmiljön, den genomsyras utav de kristna värderingarna. Att vi tittar på varandra med Jesu ögon. Att alla har ett lika värde. Att vi försöker jobba med att dessutom också skapa ett lugn och en harmoni på skolan. En frid. Som vi tycker är jätteviktig. Så vi vill ju ha så bra arbetsmiljö som möjligt för våra barn. Att göra det allra bästa och hela tiden jobba för att få en bättre arbetsmiljö. Varje barn har en egen arbetsplats. Och det innebär att där får de sitta och kunna jobba själv. Sen då sitter vi tillsammans vid ett stort samlingsbord. Då vi har alla genomgångar och alla diskussioner. Men då man ska jobba själv så då får man sitta på sin arbetsplats och ska ha lugn och ro. Det blir jämnare struktur för barna. De vet precis vad som ska göras. Vi försöker göra lika alltid, varje dag. Och det blir en lugnare miljö då de vet vad de ska göra i förväg. Vi etablerar trygghet genom att vara närvarande vuxna. Bland annat att finnas bland våra elever, att se de behov som finns. Att möta upp dem, att vara närvarande. Att kunna skapa trygga medborgare framöver gör ju att vi måste vara närvarande vuxna. Det bästa med skolan är eleverna. Och utan eleverna så skulle det inte finnas någon skola. Och då skulle det inte finnas något behov av att berätta någonting för något. Så jag trivs jättebra i mitt yrke. Och eleverna är det bästa vi har. Vi tror att varje elev har en unik plan och uppgift här i livet. Det är fantastiskt att se att många av elever som har kommit till Broskolan har fått den här utvecklingen att man har gått från ett läge och utvecklats positivt och gått ut genom skolan och utvecklat sina kreativa förmågor, utvecklat sin potential och hittat en väg framåt i livet. Och det är fantastiskt roligt att se. Det känns väldigt tillfredsställande.